Jag heter Mikaela Björklund och jag tror på fredens Europa. Jag vet att vi tillsammans kan bygga en öppen, demokratisk, delaktig och klimatsmart gemenskap. Ett medmänskligt Europa där varje människa är värdefull oavsett bakgrund, språk eller förmågor. Ett regionernas Europa där samarbete uppmuntras, särdrag värdesätts och där man kan leva ett gott liv på landsbygden. Om du delar den visionen är jag gärna din röst i Europaparlamentet.